Det är för att han inte ska kunna skjuta under Petra, för att de vill att muren ska hoppa. Och här är Najib Besara i mål! Frispark blir det för hemmalaget. Arnor Sigurdsson lyfter in den här mot Tröstason! Och det är mål! Sigurdsson lyfter den där hela vägen in och det är 1-0 för Norrköping. Beckias höger eller Olssons vänster. Det blir Beckia. Och där kommer det! Det första frisparksmålet på de två senaste åren för Malmö FF. Och målskytten, det är en frispark. Som mål. Det är ett fint frisparksläge. Besara står det. Det är mål! Just det, Viktor Lind är det som skjuter. Och ja, det är en drömfrispark. Och det är Viktor Lind som gör 3-1 hemma på parken för Norrköping. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna lie to, but like a